köra bil på äppelskruttar? Hur kan ett bananskal göra miljön bättre? Går det att odla raps med ruttna tomater? Kan man verkligen få igen för gammal ost? Det är det vi ska ta reda på nu. I Malmö och Burlöv slängs det varje år bort mer än 30 000 ton matavfall i de vanliga hushållssoporna. Det är ungefär 100 kilo från var och en av oss. Matavfall är egentligen en väldigt bra resurs att göra energi av. Och dessutom så innehåller ju matavfall väldigt mycket näringsämnen. Så att vi idag slänger matavfall är ett enormt slöseri. Innan vi började sortera så trodde jag verkligen inte att jag slängde så mycket mat som jag gör. Man såg varje dag hur man fyllde på den här påsen så man blev förvånad. Så vi trodde ju nog att vi kastade så mycket, men nu ser man det på ett helt annat vis än vad man gjorde innan. Jag ser ju precis som mycket att nu kastar vi 2 bananer eller vad vi nu har kastat. Det är ju rätt så onödigt, då kan man köpa 2 bananer mindre nästa vecka. Så sparar vi allt för miljön och egen kassa. Nu får alla möjlighet att sortera ut sitt matavfall. Ett enkelt sätt att i vardagen göra en insats för miljön och det hållbara samhället. Matavfall är alltså sådant som blir över då du lagar mat eller har ätit. Och matavfall kan brytas ner och bearbetas för att omvandlas till ny miljövänlig energi och näring. När vi källsorterar mot matavfall producerar vi ett förnyelsebart drivmedel. Det kan vi använda istället för de fossila drivmedel vi använder idag. Och det gör att det ger en enorm klimatnytta att källsortera sitt matavfall. Tekniken utvecklas hela tiden så att effektiviteten ökar hela tiden i systemet. Samhället tjänar på att ta hand om matavfallet eftersom det gör att vi får ett renare samhälle. Vi påverkar klimatet mindre. Det bidrar till en bättre värld. Det utsorterade matavfallet körs till en anläggning där det förbehandlas. Det mals och pressas till en näringsrik vätska, så kallad slurry, som innehåller all näring från matavfallet. I en biogasanläggning bryter sedan mikroorganismer ner avfallet och bildar biogas. Gasen renas slutligen till fordonsgas som kan användas som bränsle till bilar, bussar och sopbilar. Jämfört med fossila bränslen ger biogas betydligt lägre utsläpp av miljö- och hälsofarliga ämnen. Allt levande omkring oss innehåller kol. Växter och djur innehåller kol. Växterna får sitt kol genom att knyta det till sig i form av koldioxid från luften omkring oss. Och när vi sen kör bil på den biogas som vi har tillverkat av matresterna så släpps det inte ut mer koldioxid än den som växterna en gång har knutit till sig. Så att det blir inte någon ny koldioxid som släpps ut i atmosfären som då hade påverkat växthuseffekten. Och detta är en av de anledningarna varför vi på VA Syd har valt att alla sopbilar som kör för oss ska gå på gas. Från biogasanläggningen får man förutom biogas också ut ett mycket näringsrikt och rent slam som kan spridas på åkrarna. Genom att använda denna biogödsel undviker man konstgödsel som kräver stora mängder energi vid framställningen. Med hjälp av biogödseln återförs näringen i matavfallet till jordbruksmarken där ny mat kan produceras. På så vis sluts kretsloppet. Att sortera ut sitt eget matavfall är enkelt. Nästan allt som blir över vid matlagning eller när du äter kan sorteras som matavfall. Till exempel grönsaker, frukt, kött, fisk, bröd och ägg. Du kan även lägga ner kaffesump och tepåsar. När det är dags för dig att sortera ditt matavfall får du den utrustning du behöver av VA Syd. När vi kom igång så fick vi påsar, hållare och kärl för matavfall. Och sen hade vi information för våra boende här på gården.
Vi gjorde informationsblad och vi delade ut papperspåsar och hållare till alla boende. Här står vi i vårt miljöhus och har vi massa olika fraktioner för olika saker. Plast, glas, tidningar, papper, hushållsavfall. Och här har vi det senaste, matavfall. Införde det för cirka 3 år sedan och det har fungerat alldeles utmärkt här. Och de boende slänger mer och mer avfall här. Tack vare det så har vi lyckats skippa ett av de här hushållsavfallskärlen och tjänat lite pengar på det och gjort en bra grej för miljön. Ja, barnen tycker nog det fungerar väl rätt så bra. De har också blivit lärda så att säga ju. Det var enkelt, bra på något vis. För att där fick vi också alla hjälpmedel, all information och kom hit och berättade för oss hur det fungerade och alla tunnor och markeringar. Så att det tog på att starta igång det. Många boende här reagerade väldigt positivt och tyckte att det kändes som schysst och naturligt att vi skulle lämna vårt matavfall för återvinning. När man inte hör någonting så brukar det vara bra. Annars så brukar de berätta. Det finns de som också berättar att det är bra. Och i detta miljöhus finns ju också fler påsar att hämta när de egna är slut. Därför att, och när de tar slut så beställer jag fler och lägger ner i miljörummet. Nu tänker jag överhuvudtaget inte på det, utan det är till och med barnen, Olle som är 3 år, som säger att ja, den här bananskalet ska i bruna påsen och blöjorna i vita påsen. Ungefär hälften av dina hushållssopor är matavfall. Att inte utnyttja energin och näringen i denna resurs är ett enormt slöseri, både för miljön och samhället. Så ett bananskal kan verkligen göra skillnad. Äppelskruttar kan förvandlas till klimatvänlig biogas. Ruttna tomater blir till naturlig biogödsel som ger näring till nya grödor. Och vi kan alla få igen för gammal ost när kretsloppet knyts samman. Vill du veta mer om matavfallssortering? Ta kontakt med oss så hjälper vi dig.